bit på vart två av min femte motor. Jo, den... Den gick bra. Jag hörde spiken, den vet jag. Ja, kolla hålen! Hålen! Ja, för jag ser lite tuttar då på helvete. Ska dra fram lite? Ja, kom igen nu då. Vad fan att ni bangar? Hon bangar? Ja. Jag hade kunnat dra ner ett flygjula som helst. Men du kan väl köra då? Ja, helvete. Jag kan visa mina tuttar. Vad gör du då? Highway Patrol, tjejen. Bromsom! Diesel! Bromsom! Bra. Vi är så nytt matta här. Nej. På vagnar är brunt i morgon. Ja visst. Det är på. Bronchial kraft. Spackel! Spackel!